3117 eller 5115 som ser här, ni har tre slott här. Så skriver jag där så att vi ser. Du köper en tre slott. Hur stor är sannolikheten att du får en vinst? Jag kan göra det här större så att ni ser. Kanske jag ser inte lika mycket i alla fall. Okay. Så vinstplan på 16 miljoner lotter. Så skriver de så här. Så har de 16 miljoner lotter. Så. Och vinst, hur många är det då? Så ni måste väl tänka, antal är det. Så här är det den. Och den. Det beror på vad skulle du få. Så vi adderar allting den här. Total antal vinster. 3 miljoner står här. 3 miljoner 400, ja det finns det redan. 410 000 16. Som vi har. Hade vinst. Hoppas att ni blir inte störd av dem som går där. 3 miljoner 410 000 16. Av hur många lotter finns det? 16 miljoner. Så vad får vi? Så jag tar fram min miniräknare igen då. 3 miljoner 410 000 16. Du är där med 16 miljoner. Då får jag 0, det är ganska stor ändå. 0,21326 eller ungefär 21%. Det är ganska stor ändå. Så det är därför att det finns många som kanske får tillbaka 25 kronor då när de köper tre slott. Filip köper en tre slott varje dag under 2 års tid. Så ska vi titta. Här är A. Här är B. 2 års tid. Så har vi 365. Multiplicerar med 2. Tre slott varje dag under 2 års tid. Så har vi 0. 12, 13, 730 stycken då köpte han. Hur många vinster på mer än 100 kronor bör han få? Så vi ska ta bort den här som jag har gjort här nu då. Så att vi ser vad vi ska göra. Den de vill att vi ska göra ska vi titta på mer än 100. Så ska vi titta först på 150 där. Så 10 000. Om jag skriver där, uppåt nu då, det ska vara 10 000. Vi börjar där, och allt den här, och allt den här. Okej, okay. Så har vi 10 000. Adderat med 3 600. Adderat med 4 000. Adderat med 1 600. Adderat med 1200. Adderat med 1680. Jaha. Det är mer 1000 än 750. Ja, det kan vara. Adderat med 1120. Adderat med 320. Adderat med 16. Adderat med 16 igen. Adara med 8, adara med 8, 2 stycken 8, adara med 40, adara med 8. Så blir det 23 000. Så vi ska räkna först med det här nu. Vinst större än 100. Så får jag 23 616 dividerat med, det är fortfarande 16 miljoner. Så får vi, för att få veta hur många vinster det är. Så 730 multiplicerar med den som vi får här. Så 23 000 dividerar med 16 miljoner. Så fick jag 0,001476. Jag har ingen plats.
0,0014 76. So 0,0014 76. Multiplicerar med 730. Så fick jag 1,077. Så det var en styck. En styck. Ett styck. Ser man? Ja. Lotto. Förhand. Ja, det vet inte jag om det kan vara 150 eller 200. Men tänk om han vinner 2,5 miljoner då. Det kan vara också. Ja.